Välkommen till Andeberg Media och dagens fredagsfräckis. Denna gången tackar vi Magnus Adholm för insänt material. Två äldre tanter skröt om hur de kunde kolla upp vädret innan de hade klivit ur sängen. Och det säger den ena: jag stoppar ner handen i kalsongerna på min man. Ligger den till vänster blir det dåligt väder. Och ligger den till höger, då blir det kanonväder. Men, sa den andra, om det står rakt upp då? Ja, vem fan bryr sig om vädret då?